Sveriges yta är till 70% täckt av skog. Skogen är, och har alltid varit, väldigt viktig för oss alla. Dels för att det är en plats för rekreation, där vi, tack vare allemansrätten, kan promenera, tälta och plocka svamp och bär. Dels för att skogen ger oss en enastående råvara som är grunden till allt från trävaror för att bygga hus och möbler till klimatsmarta förpackningar, böcker och magasin. Dessutom har skogen den fantastiska egenskapen att den binder koldioxid och på så sätt hjälper oss att kämpa för klimatet. För oss som jobbar på Holmen så börjar processen i skogen. Enligt en noggrann och hållbar planering där vi tar hänsyn till naturvärden och biologisk mångfald skördar vi de träd som är redo för avverkning och levererar virket till våra sågverk och pappersbruk. För att skogen ska må bra, växa och leva vidare för framtiden så planterar vi minst 2 träd för varje träd vi skördar. Vi låter ingenting gå till spillo. Det som inte kan användas till sågade trävaror blir till papper och kartong. Detsamma gäller sågverksflisen som används som råvara i papperstillverkningen. Spån och bark blir till biobränsle som exempelvis används för att producera värme och drivmedel. När stockarna kommer till bruken tar vi först bort barken i en barktrumma och sedan kapas de ner till flis. För att göra pappersmassa behöver vi komma åt själva träfibern. Det gör vi genom att värma och separera fibrerna i flisen mekaniskt i så kallade raffinörer. En termomekanisk process som gör att vi kan använda en väldigt stor del av råvaran. Sedan blandar vi fibrerna med stora mängder vatten för att få färdig pappersmassa. I raffinörerna bildas det mycket värme och ånga som återanvänds längre fram i tillverkningsprocessen. Det du ser komma ut ur våra skorstenar är helt enkelt vattenånga. Sen är det dags att göra papper på pappersmaskinen. I Braviken utanför Norrköping och i Hallstavik norr om Stockholm finns Holmen Papers 2 pappersbruk. Vi har 2 pappersmaskiner per bruk som tillsammans tillverkar mer än 1 miljon ton papper per år. Varje maskin är ungefär 120 meter lång och 9 meter bred. Pappersmaskinens uppgift handlar egentligen till stor del om att ta bort vatten. När pappersmassan kommer till pappersmaskinen består den till cirka 99% av vatten. Den låga koncentrationen i pappersmassan gör att man kan styra hur träfibrerna lägger sig i pappret så att det får rätt egenskaper. När det mesta av vattnet pressats bort har vi ett pappersark. Men det är fortfarande ganska fuktigt, så för att torka arket ytterligare leds det mellan varma valsar som pressar ut och värmer bort vattnet. Ånga från massafabriken används för att värma valsarna i torkpartiet. Hastigheten på pappersmaskinen är cirka 100 km i timmen, så från det att pappersmassan kommer in i maskinen till ett färdigt papper i andra änden så tar det bara cirka 15 sekunder. När pappret kommer ut i slutet av pappersmaskinen rullas det upp på en stor rulle som heter tambor. En tamborrulle kan väga uppemot 40 ton och rymmer ungefär 100 000 meter papper. Det blir många ton papper per dag. Om vi skulle rulla ut allt papper som vi tillverkar på en dag i Holmen Paper skulle det gå hela vägen från Norrköping till Aten och tillbaka. Men även om vi har ett färdigt papper så är vi inte riktigt klara än. Först måste tamborrullen skäras ner till mindre rullar utifrån våra kunders önskemål om till exempel bredd och vikt. Detta sker i rullmaskinen. För att pappersrullen inte ska skadas under leveransen till kund förses den med ett emballage. Processen är helt automatiserad och varje enskild rulle packas och märks med ett ID-nummer och koder med information om papperstyp, ytvikt, bredd och vikt. När det är dags att leverera pappret till kunderna brukar det oftast ske med lastbil, tåg eller båt. Holmen Papers pappersbruk har egna hamnar där produkterna lastas för vidare transport till hela världen. Ett effektivt sätt att leverera vårt papper och bra för miljön helt enkelt. Papper har ett otroligt brett användningsområde. Idag hittar du vårt papper framförallt i böcker, reklamblad och magasin. Till exempel är många pocketböcker i Sverige tryckta på vårt papper.
Många veckotidningar är också gjorda på papper från Holmen Paper. Precis som polska skolböcker, modemagasin från Mexiko och anteckningsböcker i Kina. Vårt papper finns över hela världen. Trots den digitala värld vi lever i är papper fortfarande en viktig kommunikationskanal. Studier visar att det finns många fördelar för inlärning och igenkänning när man faktiskt håller i en bok eller i ett magasin. Och i allt större utsträckning ses papper som en miljövänlig råvara. För när vi använder den färska fibern som råmaterial så gör vi klimatet en tjänst. Tillsammans skapar vi en hållbar framtid.